kommer stå där på planen och tillhöra Djurgården igen och att göra något fantastiskt tillsammans. Marcus Danielsson, varmt, varmt välkommen tillbaka till Djurgården. Stort tack. Hur känns det här? Det känns jättebra. Har väl alltid varit tanken och min ambition att komma tillbaka till Djurgården. Nu har alla bitar fallit på plats och det känns fantastiskt att jag är tillbaka. Men det har varit ett stökigt sista halvåret för dig. Ja, det har varit jobbigt mentalt. Mycket osäkerhet kring alla möjliga delar. Men nu så har allt fallit på plats och nu kan jag äntligen komma tillbaka till Stockholm och Djurgården och få spela fotboll igen på riktigt. Om du ska berätta om tiden i Kina, hur har det varit? Ja, du. Var ska jag börja? Det har varit först och främst en extremt stor erfarenhet men med många toppar och dalar, så att säga. Man har varit sällan varit någon mellanläge, utan antingen har varit bra eller så har det varit rätt så dåligt liksom. Som sagt en stor erfarenhet och jag ångrar inte att jag flyttade till Kina. Sen blev det inte som man hade tänkt sig, men det är så livet ser ut oftast. Ja, precis. Laget i ligan har ju startat och laget har återfått en plats i högsta ligan. Men du har inte kunnat ta dig tillbaka till Kina. Ja, men det har ju varit lite knepigt. Först och främst var det ju vilken liga tillhörighet ska vara högsta eller andra ligan. Och mycket osäkerhet kring det och omständigheter runt om i världen som gör att det inte var så lätt att flyga in till Kina. Så det har varit påfrestande att inte veta utan mest levt någon vecka i taget. Liksom. Nu kan jag lämna den tiden bakom mig och bara börja se framåt och få lite mer lugn och ro i min tillvaro. Om vi blickar framöver då, hur är det optimala upplägget för dig att komma in i laget och bli spelklar och kunna göra det själv rättvisa? Jag börjar ju träna med laget imorgon på tisdag och vi kommer lägga upp en plan för mig med fysteamet. Jag har haft kontakt med dem senaste veckan, 10 dagarna, och fått träningsschema av dem vad jag ska köra, så det. Den dialogen har funnits här under en tid för att det ska komma så bra förberedelse som möjligt. Sen kommer vi behöva hitta en stegring i min träning och sen så får vi se hur snabbt jag kan komma in i matchspel. Men det är nästan ett helt nytt lag som du kommer tillbaka till jämfört med när du drog. Ja, det har varit en relativt stor omsättning, så det är några stycken som jag spelade med, men jag har ju varit här och tränat inte bara under våren utan även tidigare, som på ett sätt så känner jag ju större delen av truppen, men det ska bli kul att lära känna dem ännu bättre och mer på djupet. Konkurrenssituationen i backlinjen, det är ju rätt tuff nu. Ja, den är ju väldigt, väldigt tuff. Isak och Hjalmar som har spelat nu mest har gjort det helt fantastiskt, så det. Och sen har vi Lövgren och Frank bakom, så det ska bara bli väldigt kul att ha den konkurrensen, och det känns som att vi behöver det för att fortsätta gå bra i Allsvenskan och även vara med ute i Europa. Hur mycket har du följt Djurgården nu på slutet? Sen jag lämnade så har jag ju sett i stort sett alla matcher som jag har kunnat se, och nu under våren så har jag följt det. Kanske ännu närmare. Jag har ju varit på plats här på Tele2 och sett väldigt många hemmamatcher och suttit på läktaren och bara känt att
ja, jag vill stå där på planen och spela. Så det ska bli skönt att jag nu har den möjligheten. Målsättningar och sådär framöver då? Vad har du för några? Inga speciella personliga målsättningar för mig, så jag är bara så glad att vi får komma tillbaka och börja spela fotboll och tillhöra Djurgården igen. Sen det viktigaste är att laget går bra och att vi kan göra någonting fantastiskt tillsammans. Och vad betyder det för att vara tillbaka i Stockholm och ha släktingar och vänner runt omkring dig? Nej, men jätteskönt att ha den närheten till familj och vänner och den tryggheten. Så det känns givetvis jättebra. Uppskattar du det ännu mer nu än tidigare? Ja, det tror jag faktiskt. Saker som tidigare tog för givet, som man nu längs vägen här de senaste åren har liksom förstått att man ska verkligen njuta och vara i nuet och verkligen må så bra som det bara går och umgås med människor som man tycker om. Fotbollsmässigt då, var de här tiden i Kina och landslaget, vad har det inneburit för dig och hur har det utvecklats under tiden? Alltså jag känner att jag har blivit en bättre fotbollsspelare. Jag slog mig in i en startelva i landslaget under mina år i Kina och fått väldigt mycket erfarenhet från att spela med landslaget och även få spela i en annan liga, även om den kinesiska ligan inte är av jättehög kvalitet, så har det utvecklat mig på många sätt, speciellt mitt försvarsspel och liksom kunna läsa spelet ännu bättre och sen har fått möjlighet att ha bland annat Rafa Benitez som tränare. Han är en otroligt kunnig människa kring fotboll, så och få de influenserna från andra miljöer i fotbollsvärlden har verkligen utvecklat mig. Tror du att man kommer se någon skillnad på dig? Så vi som bara sitter på läktaren. Nej, men jag kommer ju spela på ungefär samma sätt som tidigare. Man har blivit kanske lite klokare och liksom inte kanske har sänkt risknivån lite i mitt spel ännu mer och liksom mer fokus på försvarsspel och liksom, det finns andra spelare som kan sköta det offensiva och jag har väl lärt mig uppskatta ännu mer själva försvarsspelet också, att blocka skott eller rensa eller liksom de bitarna. Har du utvecklat dina ledaregenskaper också? Ja, men det tror jag också. Sen har det varit väldigt speciellt i Kina med lagkamrater som man inte pratar samma språk som. Så det är också en grym stor erfarenhet. Speciellt i den position som jag har, att man ska prata mycket, styra. Nej, men det tror jag absolut. Och jag känner att jag kan bidra väldigt mycket här i Djurgården med mina ledaregenskaper. Precis, trots att du inte har någon kaptensbindel på armen längre. Ja, men det är liksom för mig så en kaptensbindel. Jag hade den senast jag var här, men nu det är Mange som är kapten här, så det är inga konstigheter alls. Jag kommer stötta Mange fullt ut och det är liksom ingen prestige eller någonting som finns där. Har du pratat mycket med Bosse och tränaren också om just om ledarrollen? Ja, inte jättemycket hittills. Alltså med Bosse har jag pratat mycket, men Kim och Tolle har jag inte pratat så mycket om de bitarna. Det blir väl här från och med imorgon när jag kommer på plats. Ja, jättekul att ha det här. Så återigen, varmt välkommen tillbaka till Djurgården. Tack så mycket. Känns fantastiskt.